Dags att snacka dödlig fångst. De beståndsanalyserar ju flundran här, det gör de ju. Men det hade ju varit bra att liksom ha lite kontinuerlig kontroll medan att vi själva är tvungna att kontrollera och säga att den är inte innehåller så mycket gift. Gift? Ja, i sommars kommande rapport som visar att vi svenskar stoppar i oss dubbelt så mycket gift som EUs gränsvärden tillåter. Giftet kommer från fisken. Jag visste ju att fisk innehåller omega 3, vassa ben och ibland skivad citron. Men gift? Jämför man lax till exempel från Östersjön med lax från Atlanten så har ju tyvärr våran Östersjölax väldigt mycket högre halter. De hälsovådliga miljögifterna dioxiner och PCB förbjöds på 70-talet. Gifterna finns kvar i Östersjön där de framförallt ansamlats i den feta fisken. Japp, och dioxiner är inte att leka med. Ni vet Agent Orange, avlämningsmedlet som USA använde i Vietnamkriget. Dioxin, otäckt. Hade jag varit ett foster i Vietnam på den tiden så hade jag sett ut så här idag. Och giftet, det är så. Och giftet PCB som också ju finns i vår fisk, ja det varnade experter för redan 1976. Färg TV av PCB. Japp, har du svartvit TV hemma, trä en gravlax av TVn så blir det färg. Fet fisk från Östersjön, Vänern och Vättern är alltså fullproppad av gifter. Och man tänker sig att svensk fisk ska vara nyttig, god och glad som den här fisken. Men i själva verket är svensk fisk alltså lite mer så här. Det var alltså så death metal uppstod. Svensk fisk är så giftig att jänkarna hade kunnat släppa böckling på Vietcong. Men varför är det gift i Östersjön? Havsmiljön påverkas inte bara av det som händer i havet. Runt havet och vattendragen bor nämligen 85 miljoner människor. Och här finns också jordbruk, industrier, städer och trafik som under många år gett ifrån sig både gifter och näringsämnen. Ja, det är ju ingen nyhet att Östersjön omges av idioter. Det är ryssar och balter och polacker och annat pack som har förgiftat våra hav med sina fabriker. Och dansk jävlarna som har släppt ut 35 miljarder liter bajsvatten i Öresund. Dansbajs är fan det giftigaste som finns. En osannolik blandning av fett och fimpa och rasismus. Men de flesta andra länder har valt att inte äta den här feta Östersjöfisken. Men för svensken är fisken en viktig del av folksjälen. Helvete! En redig jävla! Åh, oh, fy fan vilken stor jävel! Jävlar, vilken grisjävel! Fy fan vad stor! Helvete! Vilken grisjävel! Filmar du? Ja, för satan. Ja, rätt ska vara rätt. Det är ju inte en av de giftiga fiskarna där. För det där är en gris som håller i en gädda. Men den där bilden, ja, den lockar nog till sig damerna. Men i resten av EU är alltså giftig fisk från Östersjön förbjuden att sälja. Men i Sverige, Finland och Lettland får man sälja den oavsett hur mycket dioxin eller PCB den innehåller. Hur i hela flundran har det blivit så? Jo, det beror på den här mannen. Eskil Erlandsson. Regeringen har idag fattat beslut om att Sverige ska tacka ja till kommissionens undantag som ger oss rätt att sälja fet fisk från Östersjön. Så ung, så oförstörd. Men redan då som äkta boxholm, 38% fett och cisternformad. Eskil har ju också den här vikingasjukan förresten, det vet ni vad, som ger en krokiga fingrar så han borde kunna fiska rätt bra bara med händerna. Sätt mask på fingrarna bara, men använd tafs. Japp, i Sverige har alltså bett om och fått ett sånt här undantag då från EUs regler vad det gäller gränsvärdet för gift i fisk. Som en EU-parlamentariker från Storbritannien sa, det är den svenska regeringens rättighet att förgifta sin befolkning, men den har inte rätt att förgifta resten av Europa. Och 2002 fick vi då det här undantaget, 2012 förlängdes det tills vidare trots protester.
Livsmedelsverket var med och stödde det svenska undantag som har gällt i 10 år nu. Men myndigheten vände inför den nya ansökningsperioden. Dioxinhalterna har inte minskat tillräckligt, anser verket. Och nu har vi snart haft undantaget i 10 år till. Så det verkar inte finnas någon bortre gräns för hur länge vi ska få äta världens giftigaste ämnen som lagras i vårt fett. Det här dioxinet har jag haft på lagring i 12 år! Ute i Europa kör de ju med förbud, men här kör vi med Livsmedelsverkets förvirrande råd istället. Fisk och skaldjur är både gott och nyttigt. Jag äter det gärna flera gånger i veckan. Men det finns vissa fiskar, till exempel strömming, som innehåller PCB och dioxiner. Barn, ungdomar och kvinnor som kanske vill ha barn i framtiden bör se till att inte få i sig för mycket av de här miljögifterna. Kolla på livsmedelsverket.se vad som gäller. Vänta lite där. Fisk är gott och nyttigt. Börjar ni ett klipp med som handlar om att fisk är giftigt. Cigaretter är tufft och fräckt. Men barn och gravida kvinnor ska inte cigga mer än ett par gånger i månaden. Hur många tror ni ser mat i en butik och tänker bäst att jag går in på Livsmedelsverkets hemsida först och kollar så att det inte är giftigt att äta detta? Och förstod ni ens riktlinjerna i filmen? Vuxna män och vuxna kvinnor som inte vill ha barn får mumsa strömming max en gång i veckan. Och vuxna kvinnor som vill ha barn och barn som vill bli vuxna får äta den fisken max 2-3 gånger per år. Sådan giftig fisk säljes helt fritt. Hur tänkte Eskil? Jo, han tänkte att han ville skydda vår rätt att äta surströmming, denna älskade maträtt. Okej, no. I'm not. Oh, God, no! Oh, okay. All right. Oh, my God. It's sewage. It's sewage in a can. Oh, my God. I have the worst gag reflex. I'm definitely gonna heat. Vidrigt, vidrigt! Men framförallt så gjorde Eskil detta för att rädda fiskerinäringen i Östersjön. Målet är en lösning som skyddar konsumenternas hälsa och samtidigt medger ett livskraftigt småskaligt kustfiske på ostkusten. Tack för det. Eskil Erlandsson, yrkesfiskarnas bästa vän. Han tänkte på sina fiskande vänner och de blev glada. Oförändrat. Ja, då vet vi det. Tack så mycket. Hej. Ja, du hörde själv, Jim. Vad säger du? Det var ju skönt detta. Då vet man att man kan försörja sig i alla fall ett tag till. Satan vad glad hans fru blev för att han kommer fortsätta vara borta hela dagen. Men okej, absolut, absolut. Jobb och ekonomi är såklart viktigt. Så det kanske är värt att ha det så här för att rädda en stor svensk industri. Det är en trade-off såklart, hälsa mot jobben. Men hur många jobb handlar det om? Dagens beslut räddar både surströmmingspremiärer i framtiden och ett kustnära fiske med mellan 150 och 200 arbetstillfällen. Bara 105 0. Va? Allt detta bara för dem. Borde man inte hellre ge dem A-kassa i sådana fall så de kan fitbisluffa i Sydostasien istället för förgifta en hel befolkning? Inte ens yrkesfiskarna själva är nöjda med hur det här har blivit. Den här flosken att vi ska värna om det småskaliga kustnära fisket, den håller på att älska ihjäl oss, kan man säga. Att vi ska värna om någonting, men någonting som vi samtidigt från myndighetsnivå inte vill ha, för det är så svårt att kontrollera. Exakt. Man vill rädda fisket, men skydda folk från att köpa fisken. Alltså att hålla en döende näring under armarna för att det ska kunna födas barn utan underarmar. Jag fattar ingenting. Och rädda kvar giftig mat som man alltså måste hålla för näsan när man äter. Ja, Jocke fick alltså mat i munnen. Men det här är väl ganska bra då, att det är den allra äckligaste maten som är så här giftig. Men så mycket gift kan det väl ändå inte ätas upp i praktiken. Jo, 2013 hade man alltså 400 000 barn som fått i sig för mycket giftig fisk via skolmaten. Och svensk modersmjölk innehåller förhöjda dioxin- och PCB-halter. Man ska alltså inte dricka bröstmjölk mer än en gång i månaden om man är en vuxen man. Eskil, är det här rimligt? Nej, det är inte rimligt. Landsbygdsminister Erlandsson är ju long gone, men hans giftbeslut lever kvar.
Och vem har det här jobbet nu då? Ja, det var ju hon, Jenny Nilsson, fram tills i somras. Och nu är det Baylan i en vecka till, sen ska han sluta. Så det är alltså därför som ingen bryr sig. Men till dig som får ansvara för fiskerifrågor i framtiden så skulle jag vilja säga det här. Sluta förgifta din egen befolkning. Men fiskegubbarna då, vad ska de göra? Kul att du frågar, för det har nämligen blivit dags för topp 7 grejer som gamla fiskegubbar kan jobba med istället för att fiska giftig fisk. Sjunde plats, bli barnmorska, det är brist i Stockholm. Du är ju redan bra på att sprätta upp bukar, fiska gubbar. Akta bara så att du inte bränner dig på brinnande underliv. Plats 6, bli en porrbot på internet. Facebook heter ju Meta nu för tiden, så där kan du fiska efter gamlingarnas pengar. Nummer 5, bli julvärd. Då slipper du både familjen och all den giftiga fisken på julbordet. Och fjärde plats, mal ner er själva och sälj er som foder till laxodlingar. Nummer 3, starta en orkester. Mycket jobb, lite pengar. Precis som att vara fiskare, ingen skillnad. Att vara musiker är ett helt värdelöst arbete. På andra plats, jobba med att stoppa sexualbrott, för då kan du fortsätta som du alltid har gjort. Fånga en torsk var tredje månad. Tack. Och på första plats, över topp 7 grejer som gamla fiskgubbar kan göra istället för att jobba med att fiska giftig fisk. Börja tillverka boksomsost. Det får tydligen vem fan som helst göra nämligen nu tiden. Tack för ikväll! Vilken grisjävel!